Ja, varsågod. Perfekt, då kör vi igång. Jag streamar min skärm och som vanligt tänker vi på språket och tonen när vi pratar i grupperna. För det brukar spelas in och läggas på YouTube så fler kan ta del av vad vi gör. Idag ska vi börja med en liten nyhet innan vi går på briefingen. Vi kommer nämligen göra en liten ändring i strukturen. Och från och med nästa vecka så kommer vi, då tar vi bort de tredje grupperna i de tidigare divisionerna röd, blå och gul. Och så har vi infört en grön och en svart division istället. Så det kommer ett nytt skinpack som redan nu ligger på våran wiki som går att ladda ner. Och om jag förstått det hela rätt, Kane, så man bör ta bort de gamla mapparna och lägga de nya mapparna in för att det inte ska bli något strul. Ja. Så gul tredje grupp har utgått med alla de 90 nummerna. Ja, precis. Och de numren som tidigare låg i tredje grupper har gått över till svart division. Utöver det så har vi även fått en flottiljlogga, för nu har vi blivit, eller flottiljemblem, för nu har vi blivit så stora så nu är vi 5 divisioner. Mycket vackert ritat, tack för det. Och lite smakprov på hur skinsen ser ut, så sitter det nu mera på de nya skinnen ett flottiljemblem ovanför divisionsemblemet. Ingen ändring. Naturligtvis de nya skinnen får också den här tejpen individen i. Och sen innan så hade vi även divisionslogga och lite dekaler på hjälmen. Som sagt, från nästa vecka kommer vi posta den nya anmälningslistan med de nya divisionerna. Så att till dess så är det ju bra om man har tagit ner de nya skinnen så man kan se hur fint det blir. På en samma fråga, var hittar man wiki-sidan? Ja, den hittar man här. Ser ut på det här sättet. Det finns en nosig wiki, den är nålad i Facebooken. Ja, den kommer upp om du söker på nosig wiki direkt. Ja, den ligger högst upp ska den göra. Och då kommer man till våran huvudsida som ser ut på det här sättet. Och här finns ju alla divisioner. Här finns massa matnyttigt för er som inte varit här. Och så finns det även nedladdning liveries här. Och här ligger F22 Victor. Här ligger våra skins som man kan ladda ner. Och vill man även tanka ner till de andra divisionerna i Nosig. Och så finns de här också. Så är man till exempel med och flyger på Squad Night på söndagar så kan det vara ganska trevligt att ha de andra divisionerna skin också. Så man ser hur fina de är. Vi kan posta länken sen i chatten. Om det är någon som inte hittar den. Ligger inte den i divisionsinfo? Det gör den säkert också här ovanför. Så har vi någonting som är... Jo, den ligger där. Där ligger till vilken. Så ovanför här i kanalen så finns det en som heter Divisionsinfo. Förut hade vi förpackat allt vad vi gjorde där. Men numera så ligger allting samlat på vilken. Så går man till F22 här. Så här ligger ju våra grundpresentationer. Lite videos. Alla videos vi har gjort. All GFU har vi samlat på videorna. Ligger här också. Och så vidare och så vidare. Så här hittar man det mesta. Mycket bra, tack. Bra. Ska vi gå på kvällens uppdrag? Så ser det ut så här. Vi är baserade på MyCop och vi är baserade här nere på Kobeletti. De här baserna Anapa och Krymsk, de är fientliga. De är ockuperade av fientlig SAM-system. Så här uppe ska man vara försiktig och flyga. Vårt uppdrag idag är att slå ut 3 stycken fartygsgrupper. En som ligger här uppe i norr ovanför sundet eller vad vi ska kalla det. En grupp ligger här ute och en tredje fartygsgrupp ligger någonstans här.
Kruxet idag är att det är mörkt. Det kommer vara becksvart när vi flyger. Det kommer inte vara något problem för om man flyger enskilt. Det kommer ni klara allihop. Men nu ska vi uppträda i grupp som vanligt och hålla reda på varann. Synka vårt anfall och försöka slå ut samtliga fartygsgrupper för respektive division. Så det kommer bli lite svårare idag. Vädret är så där. Förutom att det kommer vara mörkt så kan det vara, det kan regna, men det ligger inte låga moln utan de ligger en bit upp, 2900 meter. Men det kan ju variera, växlande molnighet och regn. Det ska jag säga också, när ni kommer in sen på F10-kartan så kommer ni se att det ligger en blå gräns här uppe strax under baserna här uppe. Ni bör inte kliva över den blå gränsen som ligger där på FTI-kartan. För då är det är farligt. Flyg inte in i det här området. Ute till havs så kommer det ligga en röd linje här också. Flyg helst inte förbi den linjen. För det vi vet är att fientlig jakt har räckvidd fram till den linjen ungefär. Så kliver ni över linjen så kan ni få problem. Röd division, ja men ni startar på Mycop. Det är ju hyfsat långt att flyga idag. Men ert uppdrag är att slå ut hela den här fartygsgruppen. Och ni kommer behöva samverka mellan grupperna. Så ni samverkar i divisionen. Och hoten är olika typer av stridsfartyg enligt denna. Som sagt, det kan finnas jakt om ni kliver ut för långt. Och så finns det här SA-11-systemet. Systemen som står uppe i norr. Idag flyger vi med jaktbeväpning. Vi flyger med robot 15 och Exolotank. Respektive division samverkar på sin kanal. Det är kanal 1 för röd och 2 för blå och 3 för gul. Så vet ni vart ni ska hitta varandra ifall vi behöver prata över divisionerna, men troligtvis inte. Beroende på vilken division det är så landar ni antingen på Glenchick eller Novo. När vi kommer in på landning, oavsett om det är på Novo eller på Glenchick, så tänk fortfarande på att det står SAM-system här uppe. Det är ju berg här, så vi är ju skydd av bergen. Så att, men kliver ni upp för högt här och börjar vela så gör inte det. Och rutten ut för röd, den ligger ju syd om hotet för att sen gå upp genom sundet och här uppe någonstans bekämpa fartyg. Blå, samma sak. Ni verkar på kanal 2, ni jobbar också med robot 15. Det är samma hotbild. Ni kommer ju inte flyga lika nära SA-11-systemen när ni ska ut, men vid landning. När ni ska ner på Novo så får ni tänka till så ni inte gör något dumt där. Gul står i syd. Det står Kobuletti här. Det ska vara Batumi. Och kanal 3, samma sak är robot 15. Ja, förlåt, det är nog Kobuletti vi startar då. Och landning på Glenchick. Rutten ut med kusten här. Inga SA-system här utan fartygsgrupp här ute. Ganska lång flygsträcka. Tänk på bränsle. Gå inte för nära så ni hamnar med jakt på er. Slut, frågor. Ja. Yeah. Ligger den röda linjen så nära att det inte går att köra RB-04? Det kan det gå att göra, men du får inte. Ja. Ska du visa något från spaningen? Ja, det kan vi göra. Vi ska ta och dra upp spaningen här också. Jag hade faktiskt lagt in den här. Och då kan jag faktiskt få släppa ordet till Lars-Erik om han vill säga några ord om den. Jag ska bara dela skärmen här.
se så det blir rätt skärm. Så. Där. Så här flög jag. Ja, skottade Glentik och landade in Novosibirsk där. Sen kan man se vidare på röd. Här tar jag som radarbild i sundet här och när man ser målen att de är ganska mycket utspridda. De ligger inte så tätt, va? Så att man kan faktiskt rikta in sig mot ett mål i taget där. Eller dela upp det inom gruppen. Jag fick ganska mycket varning ifrån SAM-systemet som var österut här. Då ser man även på datainsamlingslistan där. Vad som finns. Ja, precis. Det här har man ju dem. Ja. Som jag har fått upp där. Mm. Och sen kan vi ta blå. Det ska vara lite mer. Det blev inte så mycket bilder på F10-kartan. Men det ligger alltså ett ganska mycket fart där också i området också. Även där ser man att det är ganska mycket utspritt. Så att man kan dela upp gruppen och välja mål här. Och här hade du alltså retat upp jakten också då, eller? Ja, jakten började flyga omkring också här, så att jag var nog lite nära någon gång kanske, så att de befann sig också i området här. Och som sagt, man ska nog inte flyga utanför den här linjen, den här röda linjen. Sen är nästa idé också är frågan är om man ska flyga med ljus på. Jag vet inte hur vi ska göra egentligen. Det får ni själva bestämma. Det kommer ju vara bäckmörkt. Ja, och frågan är hur man ska uppträda. Om man ska uppträda i grupp eller uppträda enskilt. Det får du bedöma själva. Här ser man också fartygs. Kakan att den också är ganska mycket utspridd. Så att för att kunna slå ut allt så måste man göra en fördelning, en målfördelning. Det var ungefär det som jag kan visa. Mm. Det jag kan nämna här. Alltså inte stäm på den första bilden du hade. Ja, här ser man. Här har ni den här röda linjen. Som ni inte ska gå utanför helst. Ni får gå utanför men det kan vara dumt. Och så den blå linjen här. Att håll er syd om den blå linjen. Och det är klart här. Gå inte för nära via Napa. Utan ta ut. Gå i sundet. Och tänk på när ni har skjutit där uppe. Speciellt röd när ni går tillbaka. Ni måste gå 180 syd och sen in igen. De skjuter ju på avstånd 20, va? SA1. Ja. Jag gick alltså nästan rakt i sundet och jag fick ingen låsning ifrån SAM-systemet. Nej, men det är nog längre avstånd än 20. Ja. Från Anapa. Och det är det, ja. Men hade jag svängt höger istället för vänster efter fixet där så kunde jag nog säkerligen bli bekämpad. Och den med SU-17, jag tycker att de kom lite närmare än den där linjen. Jag vet inte hur de flög egentligen. Det märker vi ikväll. Mm. Ja, det var allt på mig. Tack. Några frågor ifrån divisionerna? Vapen. Vapen är robot 15. Och vi har ju ingen tidshållning idag. Däremot så kan det vara bra att prata ihop sig i divisionerna innan ni drar iväg. Så att fartygen ska också säga att de är under gång. Så de rör lite på sig. Det är ju inga. Ja, de flyttar lite på sig. De kommer ju inte flyttas över hela kartan om ni står på backen 20 minuter. Absolut inte. Ja, de är alltså något. Deras position är något närmare våran kust. Och det gäller, ja, gäller alla tre. Men det märker ni när ni flyger. Yes. Så prata ihop er i divisionerna. Jag kommer starta servern så ni kan hoppa in på servern och sen är det upp till divisionerna när ni vill lägga iväg sen. Ja. Bra. Då vill jag ner i
Ja, då kör vi. Vi samlas i röd 1 och allt. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Vi är 7 stycken. Är det någon som fattas? 1, 2, 3, 5, 6, 7. Vi är 3 i första gänget och 4 i andra enligt ja. Anmälningslistan. Ja, det är D-flaggan saknas. Ja, han fick väl kasta in handduken bara. Okej, okay. Okej. Okay. Ja. Jaha. Då är det så att Lars-Erik och jag har diskuterat det här ganska ordentligt. Kan jag få fatt fram till någonting? Ja. Fakt. Inte särskilt kul egentligen. Det är mörkt. Det kan vara regn. Man måste stoppa näsan i radar och så vidare. Då är det besvärligt att flyga vad heter det? Förband helt enkelt. Mm. I det hela. Ja. Lars-Eriks förslag var att vi i alla fall delar upp rotevis så att vi inte lägger för mycket arbete på att ligga och flyga förband. Jag vet inte om ni har tittat på det här hur det ser ut, om ni har tjuvflugit som jag brukar göra. Det är långt. Det är långt och vi kommer ju ha. Tittar man lite på flygrutten där, så när vi svänger upp vid B4 så har vi fortfarande ganska långt ut i målområdet. Så man hinner ju gå ut på kurs. Man hinner mot M5 när man kommer in om 12 mil mot den, börja gå upp och titta på radarn och försöka lokalisera målen i god tid. Sen frågan hur vi ska försöka målfördela oss, om vi ska, har ni tänkt någonting på om några ska gå före och skjuta, vi ska ha lite separation mellan, så vi inte skjuter på samma mål allihop, tänker jag. Nej, i vårt snack, Lars-Erik och jag här, så skulle vi faktiskt dela upp då rotarna, och det innebär att den gruppen som finns kvar, som är en full grupp nu då, att ni flyger ordentligt efter oss. Mm. Och så får ni dela upp som ni vill. Vi i princip så säger vi så att den som är etta håller sig så långt som möjligt till höger i målkakan. Och den som är tvåa, trea, fyra plockar åt vänster i det hela. Lars-Erik har ju ett insider också när han flög att målet låg närmare land än vad det står på kartan här i briefingen. Okay. Och föreslog att vi skulle gå direkt från i stort sett ja, någonstans mellan trean och fyran och gå rakt mot vad heter det? Målet. Mm. Nu är det ju så att vi flyger Viggen. Vi har ingen datalink. Vi kan inte se varandra. Annars så hade det varit enkelt att bara dela upp och flyga enskilt allihopa. Men det går ju att enbart alltså att vi startar på en viss tid, alltså mellanrum. Till exempel 2 minuters mellanrum och bara följa rutten. Då borde det bli ju. Du menar mellan grupp 1 och grupp 2 eller alla 7? Alla 7. Då får vi nog ta mindre än 5 minuter, annars så kommer vi aldrig bli färdiga. Ja. Men vad tycker ni om det? Ska vi jämföra enskilda anfall med 1 minuts mellanrum? 0.55, håll farten. Prata på radio med avstånd och så vidare. Så att vi inte flyger på varandra. Tror ni att vi kan försöka lite roteflygning ändå för att... Mm.
Tappar man varandra blir det ju jättesvårt som sagt, men annars är det rätt så bra belysning på Viggen ju. Man kan ju tända lågan lite också. Ja, men det är ju inte det som är problemet, att flyga rote i mörker. Problemet är att stoppa näsan i radarn och göra BX8 och BX7 så att säga, va? Och samtidigt flyga förband. Där tror jag till och med att vi som har gjort det i mörker inte är så fiffiga på det. Men som sagt, vi är öppna för synpunkter, Lars-Erik och jag. Lars-Erik är ju rotechef i första gruppen och jag är divisionschef. Men vi är öppna för synpunkter. Hur vill ni göra? Kom igen. Jag tror som du säger att när man väl kommer fram till fällningen där, då måste man fokusera enskilt. Det tror jag är helt rätt. Det som jag tror är viktiga är hur vi delar upp målkakan och att vi inte går in alla på målet samtidigt, det är det enda jag funderar på. Jag ser, eftersom resan är så lång så är det ju ganska trevligt att fokusera på roteflygning fram tills vi måste sätta näsan i radarskåpet. Det är en synpunkt. Jag har en lösning också. Ja. Den som leder roten kan göra BX-punkter, medan den som är tvåa går på nav. Och ta de första målen som är närmast. De som tar BX-punkterna, eller de som lägger ut BX-punkterna, som kan gå, alltså som är först och kan gå på autopilot och så, kan ju ta och sätta BX-punkter just på de som är. Det kanske är någon som inte fixar BX-punkter också. Ja, nu är det ju så att det flyttar på sig, så att även de som ska skjuta i nav, den enkla, måste ju uppdatera ekot. Va? Men det är ju enklare att uppdatera ekot än börja BX och BR7 och sånt där. Men är det är ju bara radarfix. Man gör ju med BX-punkter. Ja. Det är ju inget konstigt. Alltså. Ja, du menar BX-punkten? Ja, men ja. Du ska ju knappa in BX8, va? Lägga in den på radarn, sen ska du lägga in BX7 på ett lämpligt ställe, va? Enligt vad Lars säger, annars fungerar det inte om man inte slår in BX7 också. Nej, det ska man göra. Ja, men ja, det är ju bara radarfix man gör alltså. Ja. Det är samtidigt konstigt som det går med Mach 09 på 200 meter. Men jag menar det alltså, rotechefen som kan ligga i autopilot är ju den som har bäst läge för att göra BX-punkter. Jag har en känsla att alla måste flyga i autopilot när man väl börjar titta i skåpet. Va? Men okej, okay. Jag har förslag att vi gör så här då. Vi är tre här först. Va? Vi startar en tregrupp, Lars-Erik och Makanen och jag. Håll ihop den tills vi har kommit upp längre upp. Och sen delar vi upp oss så att du tar ut avstånd, Lars-Erik. Ja, det blir en bra idé. Ja, och så går jag själv med BX och så vidare. Och så får du och Makanen göra som ni vill med det hela. Och sen så ger jag fullständig frihet åt då gruppchefen för andra gruppen. Vem är det som är det? Det är jag. Det är du. Ja, men det är bra, Garo. Då tar du hand om det och fixar din grupp. Men starta några minuter efter oss då. Va? Får jag bara fråga, alltså hur kommer ni att skjuta och hur kommer ni att sikta? Jag kommer att skjuta vänstra målet och kommer att använda mig av BX-punkt och skjuta på det målet som är längst till vänster och längst bort. Va? Om vi tar dem som är längst bort, då kan ni andra gruppen tar de som är närmast i systemet här. Närmast oss så att säga, alltså kortast avstånd eller? Ja, kortast avstånd, alltså det som ligger längst österut i kakan. Det man kan säga att de ligger ju som i en stjärna där, Lars-Erik. De ligger en i mitten, en höger, en vänster, en framför och en bakom kan man ju säga. Alltså några målen blir då för oss. Och sen skickar man iväg quick release, tänk på att man måste. Om man skickar iväg två robotar quick release, så måste man nästan svänga minst 20 grader i kursskillnad, annars så går de på samma mål. Det som är lite lurigt med det. Okay. Jag gjorde en variant innan idag. Jag har sköt
en robot med BX-8 och BX-7 inlagt. Och när den gick så gick jag över till NAV och låste på ett annat mål med då kanske 10-15 grader åt sidan. Och så sköt jag den andra i NAV och de träffade faktiskt båda två. Ja, det kan vara en bra idé att skjuta en robot BX och en robot Quick Release. Så. Ja, men som sagt var, jag lämnar fritt till er här på en sätt att, som jag sa, att jag som etta, jag går längst till höger, alltså längst norrut, va? Och försöker ta någon av de två längst norrut, så att säga. Och sen kommer då Lars-Erik och Markanen att ta dem näst längst åt andra sidan, väst, söderut. Men det är väl jättebra, Uno, för att då blir det så här, om vi släpar, och jag tror vi kanske ska släpa mer än 2 minuter, för att från det att man fäller så tar det tar en stund innan robotarna når fram. Ja. Så jag tror kanske vi ska ligga 5 minuter bakom. Och det är bra om ni kanske rapporterar när ni passerar B3, B4. Ja. Då har vi lite grepp på hur långt bakom vi ligger. Och så förhoppningsvis har ni fått in lite träffar. Och då kan vi målfördela i andra gruppen när vi ser ekorna. Utmärkt. Utmärkt. Har vi fler synpunkter eller frågor? Ja, en tillägg till flygningen här. Tilsen på Geländstrik, den är lite småtuff, va? Och den leder in oss lite väl högt, tycker jag. Den är placerad bra bit in på banan, va? Så man kommer in väldigt högt. Va? Mm-hmm. Man får tänka på det. Och sen måste vi komma ihåg att välja basväljare 06 när vi kommer hit. Annars får vi ingen belysning på banan. Ja. Helt rätt. Även okej att använda Novo som reserv om det skulle vara problem att komma ner då. Ja. Kan vi göra. Det var väl en division till som skulle till Glenschick, va? Ja. Ja, det kanske är någon som brinner vid banänden när vi ska ner. Så vi ser. Ja, ganska hejigt, så att säga, va? Ja, vi får väl se. Men, En fråga. Normal serie, ska den första flippen var ner och den andra uppåt när vi ska fälla en i taget. Första ner. Ja just det. Ja. Tack. Och sen, Mackan, om du tappar mig så får du navigera själv. Leta inte reda på mig, utan då flyger du bara. Ja. Och vilken ska jag ta då? Om de då ligger som ett kryss som ni säger, ska jag, och Uno ska ta den längst till höger och du längst till vänster. Då är det ju 3 stycken på rad. Ska jag försöka mig på den i någonstans, försöka undvika den första då, eller ska jag skjuta på den första? Ja, jag skjuter på den längst bort som man kan, och så tar du som ligger närmare då i vänsterkanten. Ja, okej. Det låter ju då som jag höger, Lars-Erik mitten och du vänster. Man kan. Ja. Är det okej? Okay? Ja. Så hoppar vi rent sen. Okej. Ja, hur då? Ja. Är vi klara att ge oss ut i kriget? Och det är alltså becksvart kovulett, och man tar alltså, när man taxar ut så taxar man till vänster direkt. Okay. Och följer taxibanan till banändan. Mm. Det är kolsvart. Tände inga ficklampor på vägen ut till flygplanen nu? Nej. Vi har ju suttit i rödljus hela kvällen. Så. Ja, väl mött. Okej. Ja. Något mer? Nej. Gå med Erik på flygplan. Ja, tack. Tack. Lycka till. Lycka till. Samma. Ja. Så var det uppe. Ja. Alla är inne, utom jag. Nej, jag har inte startat. Det ses. Ville ni flyga rotvis eller gruppvis? Vad känner ni? Det skulle vara kul att försöka i alla fall. Sen så är det inte 100% säkert att... Alltså vi kan ju försöka samla efter start även om det kan vara svårt. Vi får väl se om vi hittar varandra. Okej, men då säger vi så att om det inte går så, då går vi rotvis. Ja. Går inte det rotvis så går vi enskilt. Ja, perfekt. Vi kan där 81.
Oj, vad det regnar. Ja. Men robot 15, då kan man fälla den bara i så typ som en 04. Ja, det kan du göra. Du kan ju fälla den i nav och bara rikta in på en punkt rakt fram. Ja. Och så på avstånd whatever egentligen. Avstånd 60 kanske. 60. Ja. Det går säkert på 65 också. Men kom ihåg att du ska ha lite hög fart. Du ska upp i Mach 09 kanske och fälla. Ja, ju mer fart du har, desto mindre behöver roboten gasa på. Just det. Ja, så bra. Och när vi fixar om på målen så sa vi att högre nummer i gruppen tar längre åt vänster då. Gallo går åt vänster och, eller tvärtom. Högre nummer är det du då? Jag är, liksom... jag är lite osäker på hur det blev. Men som jag uppfattade så tar vi det som det är. Ja, men jag tänker Gallo, du bestämmer antingen vänster eller höger när du... Du kommer ja. Förmodligen gå in först av oss. Ja. Och då får vi se vad som finns kvar där ute. De kommer ju inte sänka alla fem mål. Nej, precis. Det tror jag inte. Ja, nej, men då får vi se. Så bestämmer vi läget. Ja. Alla är erfarna här, antar jag. Så vi inte behöver göra igenom allting. Nej. Säker och sånt. Ja. Kod för robot 15 kanske. Jag tror inte vi behöver någon kod idag för de ligger så spridda. Aha, så du har redan kollat upp det eller? Är det du som har gjort uppdraget i och för sig? Ja. Säg no more. Mm. Har ni 2.15 och 2.74 på inner eller? Ja, full jakt. Full jakt, ja. Det är ett halvår sedan man flög Viggen nu. Ja, var har du varit? Ja, överallt annars. Så är det ju med livet. Mm, precis. Behöver vi knappa in flygplatsen eller allting är förprogrammerat, antar jag? Det ska vara färdigt. Mm. Då taxar vi... Till höger blir det. Det är bara 25. Eller så ska vi starta 25, hade jag skrivit det. Jag ska bara kolla snabbt. Jag läste att det var bana 1. Koblett i bana 25. Det är 25. Just det, det är 25. Bana 25. Och då sa ju Lars-Erik, han sa ju... Vänster. Men det blir höger. Ja, så vi får så vi inte starta mot dem. Ja. Ja, vi, men det är ju rätt. Ja. Det är helt rätt. Vi får väl se hur de taxar. Så får ja, de ska ju iväg först i och för sig. Så att... Ja. De verkar inte kommit in i alla flygplaner. Ja, nu kanske. Vilka lampor är okej att sätta på i en sån här nattflygning? I början precis alla. Precis alla? Ja. Okay. Ja, nu behöver vi ha det för att annars hittar vi inte varandra. Ja, då kör vi. Vi brukar väl inte fensa in och sånt? Eller? Vad menar du med det här? Ja, när man fensar in då... Och släcker man alla lampor och startar vapensystem och sånt. Ja, nej. Alltså... Det är ganska NATO-aktigt. Ja, alltså de kommer inte ta oss och hitta oss på belysningen liksom. De hittar oss på radar. Skulle jag säga.
Ja. Kan man se det AI med belysning, tror jag. Alltså, har de belysning? Vet du det? Vet jag. Det är kanske en spoiler. Ja, ja. Nu ska vi se. Målpunkt är 5, va? Ja. Just det. Ja. Mm. Attack och vänster, switch ner, höger upp, tror jag det var. Yes. Och just det, L1, den är kanske inställd. Ska den vara? 1906, ja. 1906 och bana 04, ja. Bana 25 har jag skrivit upp här enligt planering. Bana 1 står det i knäblocket. Nej, jag menar landning på L1. Ja, det står bana 1 i knäblocket där. Ja. Ligger så. Den verkligen så? Det var länge sedan jag landade på Glenschik. Jag la in den bara för att vi inte var där. Jag har fått med att Glenschik så står det 0119 på banan, men den ligger i riktning 0422. Det står 01 på den, så ja. Det där är nog ett fel i... Men det kommer man ju att säga. Ja, förhoppningsvis är det en upplysning. Precis. Ja, förresten, när vi startar, jag tänker mig flank vänster. Ja, flank vänster. Ja. Ja, och sen när vi ska landa... Jag har redan startat min motor också, det skulle jag kanske inte gjort. Är det ingen fara. När vi landar, lång flank höger blir det, så snurrar vi runt. Så blir Ponsam inte arg på mig. För att jag landar rätt, förhoppningsvis. På vissa baser är det ju högervarv som gäller, men standard är vänster. Ja. Så just Glenschik är ju nästan högervarv bättre för att man har lite berg. Ska man in på bana 04 så är det ju berg på vänstersidan, men där är en bukt på högersidan. Lätt att behålla bankkontakten. Gul 5 motorsorts. Han har den försvunnit. Nej, det här blev inte öppet. Fem minuter. Är det någon som har en egen klocka? Och är klocka i Viggen? Vadå? Ja, just det. Det har jag aldrig använt. Jag ser knappt. Man ska kunna trycka på någon uppe till knapp, höger, tror jag. Ja, just det. Där kan man trycka. Ja. Har ni satt en tidhållning eller? Nej. Vi ska starta 5 minuter efter de gruppen för. Ja, okay. Okay. Tänkte vi. Mm. Vad är det nu för att sätta L2? Det är 99 och sen basnumret, va? Ja. Tänker vi sätta Novorossiysk som L2 då? Ja, det är ju smart. Kobilet. Victor 72, tack så mycket.
Victor 74 with 3 lining up. Runway 25. Fyra är klart. Full gas. Unit kanal 3. Yeah.
gul färg. Passera B2.
1 passera B3. Gul 1, avstånd 50 till B4. Ny spaningsrapport. Vi svänger direkt mot målet härifrån.
1, 110 km till målet. Inga ekon än. Gul 1, vi har fält mot målet. Gul 3, kan du ge information? Gul 3 har fält och gul 4 har fält. Thank you.
Röd 5-3 kommer in för tillstannning bana 04, avstånd 45 km. Höglund, kik gul 4 har lämnat bara. Höglund, kik Victor 82 befinner sig på avstånd 25. Höglund, kik Victor 24 etablerat på Tils avstånd 18 km. Höglund, kik Victor 29, etablerar till så avstånd 8. Klar för final. Ökelens mitt tornet öppet och Victor 29, du är klar att landa. Ökelens kik Victor 78 via taxi. Sektornet Victor 82 Rot, avstånd 14, finalen tror jag. Fortsätt inflygningen du nummer 3.
Circle 6024, landningsklar, 8 km. 6024, axlar, landa som nummer 2. Klart, landa nummer 2, vikt 24. Och Victor 87, minska farten max 550. Victor 24, öka farten 350. 350, 24. Victor 29, lämnat banan. Glenn checkpointet, Victor 74 kommer in med namnfel. Landar vi så väl till. Victor 44, fortsätt inflykningen. Victor 86, 15 km syd är inställning. Repeter. Victor 86, 15 km inställning. Det är klart, fortsätta inflygningen som nummer 6. Blockt. Jag ser något i tråkosterna. Fick 46 landningsklar. Victor 86, klart landar som nummer 2. Och Victor 74 på final, kontakt framförvarande. Tänk klart, fortsätt inflygning. Gränset Victor 24 landar banan. Och Victor 72 klart landar med hänsyn till framförvarande. Victor 81 klart landar. Flygplan på banan på Glöschnick. Victor 72, reversering fort. Victor 86 lämnar banan. Victor 81 fortsätter inflygning. Victor 72 lämnar banan. Och Victor 81 är klart landat.
Victor 77 från tornet. Det är den vi sänker sen, stickan. Det är den som ni sänker. Och det är den som jag var på. Och det kommer K. Men jag vet inte vad han gör. Oj, vilken sväng. Oj. Det var en tuff sväng. Nu går han backen. Det kan inte vara några 6G det. Att han klarar sig. Ja. Men momentant så klarar du. Ja, det kommer våra fällningar. Och det, men jag tyckte vi gjorde era fällningar. Ja, era fällningar. Så. Ja. Ja, det var svårt. Ja, du, jag är glad att jag bara kommer hem idag. Ser du ut? Är alla nere eller? Mm. Nej, det kommer upp. Men vad svårt att bli upp i luften. Och taxa då när vi inte har någon belysning på kännare för jävla dumheter de har hittat på. Nu ringer hustrun, jag får ta det. Jag kommer tillbaka. Skitsvårt att taxa ut det. Man inte ser framför sig. Ja, det är faktiskt irriterande att inte strålkastaren är bra framåt. Ja, de kunde ju behålla den gamla då. Mm. Alltså det, så här kan det ju inte vara då. Nej, det kan jag inte ha gjort överhuvudtaget. Alltså. Det är helt crazy. Men var det inte så? Vi hade väl jättedåliga strålkastare ett tag framåt tills de fixade strålkastaren? Ja, det var ju det. Det var ju då när Skandfolks blev kallade för trollet. För han höll ju på att hacka på dem på forumet. Där alltså. Om det här att det går ju inte att flyga mörker, det går inte att landa. Så var det någon som kom in med och visade att det gick visst. Ja, det är klart, det går ju i DCS. Han hade slått ihjäl sig flera gånger om han hade gjort det verkligt. Men sen kom ju den där rakt fram lampan då. Och den var ju bättre än det här i alla fall. Ja, den var väl helt okej tycker jag. Så den skulle man kunna ha som landningsstråkastare och så. Ja. Men då måste jag ha en taxistråkastare som lyser framåt. Den kan inte lysa bara åt sidorna. Nej, det blir lite tokigt. Det är skit. Två steg framåt, ett bak. Men just nu är det ett steg fram och två bak. Man lever där för varje uppdatering. Hur mycket skit de hittar på. Och jag satt med BX-punkterna. Jag blir så irriterad på det. När man går i T-läge och ska göra någonting så ligger korset längst ute på sidan. Trots att punkten ligger under där. Alltså, jag blir så vansinnig på det. Alltså. Är det sjuan du tänker på det? Ja, även åt alltså den när du öppnar och ska. Fast när du öppnar upp så då hamnar den ju rakt fram ju. Ja, just det. Fast sen ibland så ligger den på rätt, men så hamnar den ju längst ute på kanten på skåpet varenda gång. Ja, och sjuan ska det, och den var ju riktig för några år sedan. Då var ju allt riktigt så att säga. Den ska ju öppna, korset där sjuan eller åttan eller där punkten ligger oavsett vad det är för punkt. Det är förutom att man knappt ser den runda ringen med den här färgen på radarn. Men det var ju en vit ring. Radarn är ju svart och vit i en AI. Och ringen är ju vita och det horisonten man flyger på är vit. Och det var den ju i princip förut. Och nu är den ju ljusgrön så man ser den ju knappt. Och så det kommer det svarta korset. Ja. Och så kommer det svarta korset. Mm. Men alltså ringen ska vara vit. Alla de skjuter är två olika symbolkanoner. Det är en som gör det svarta och gråa så att säga, och en som gör det vita. Och beroende på vilken kanon det är som ritar upp dem om man läser. Ja, okay. I den riktiga manualen så blir det vit eller också blir gråskala. Mm. Så ekorna är gråskalor av olika slag och de här symbolerna är vita. Och det var den ju i princip förut. I stort sett. Ja, betyder bättre om vad det var nu. Det är lika när det tillslandar. Det är ju ganska svårt att se symbolerna där nere nu. Och grejer lite med belysningen. Men de kanske, Lasse har ju varit i kontakt med den där
Jeppensson kanske. Kanske gör något åt det. Precis. Riktigt bra, Gallo. Du träffar något mål? Någon av oss träffar nog någonting, ja. Du träffade. Du sänkte ett fartyg. Ja, jag tror jag bara gjorde 80% på en. Och sen så var det, jag tror det var Schuppli som tog. Ja. Någonting. Jag hade en 41% mot en rescue, står det. Precis, jag dödade den bakre vänstra. Eller jag avslutade jobbet, tror jag. Jag tror den redan var skadad. Då fick vi, var det en eller två? Två. Fick det. Du tog en och Chupli tog en. Ni fick 1560 poäng var, tror jag. Okej. Okay. Ni var de enda som fick poäng när jag tittade sist i scoreboarden. Inte någon annan uttaget. Nej. Och våra Mats hade ju sänkt ju en Mats. Men det var bara, när jag tittade så var det bara två stycken som så var det noll. Ja, men Mats kanske har hoppat ur. Ja, men han sänkte en och jag fick en 50% eller så. Okay. Ena blev nedskjuten, andra träffade. Men den som Mats sänkte, det var den som Karin träffade en med. Okay. Ni fick in en träff och sen kom Mats och Stick och sköt fyra robotar och någon eller några träffar. Så den gick. Mm. Okay. En och på annars var det inget. Jag sköt en BX-8 och en friflygande, men jag fick bara en träff ändå. Mm. Ja, det var bra. Den där, man kan väl inte räkna lite riktigt med den där scoreboarden. Jag tycker den brukar vara lite... Den brukar vara lite sån där, ja. Man får titta på TechVion istället. Ja. Jag fick Uno Navfis och var tvungen att leka trafikledare till honom. Leda in honom. Ja, jag hade konstigt fel i min när jag stod på plattan. För jag fick den indikering som man har om man lägger ner i takt ut, så att säga. Man ser vilka balkar som hängda på flygplanet. Ja. Och det låg den indikeringen. Jag kunde inte få fram någon annan indikering. Och jag laddade om cartridgen flera gånger. Men däremot så fungerar navigeringen hela vägen. Ända till jag hade fällt mina robotar och gick tillbaka till nav. Då helt plötsligt så funkar naven som den skulle. Eller sekot som den skulle. Märkligt alltså. Aldrig varit med om det förut. Jag hade det hem då när jag flög själv 5 meter där. Jag vet inte var de kom ifrån. Jag var inte i IR-läget alltså. Nej, jag var helt vanlig. Men navigering, allting funkar, alla avstånd. Så att, men jag kunde inte läsa ut vad jag hade på akt på sut, så att säga. Eller reflåla ut kunde jag inte läsa något. Det var 0111110, alltså de balkarna som var hängda. Men skitsamma, det gick i alla fall. Det var ett jävla skitväder i alla fall. Så dåligt väder har jag inte flygit innan. Men det var kul. Vilka är det som är kvar? Det saknar 4 där nere i... Ja, det är röd 1 som är där nere. De har landat. Ja. Nu är det bara att dra upp dem. Jag tyckte en kanal... Adam och Nollsik, men den hoppade inte över. Jag var tvungen att göra om det. Då fick jag höra Sives vackra röst skälla på mig. Har du gissat vissa att vi skämtade åt dig att inte prata radio med oss? Så skällde du på oss. Ja, det där med radioapparater. Ja, precis. Det var bättre väder på Glenfiddich än om man befarar. Man kommer ner i alla fall. Ska jag rycka upp dem? Ja. Jag tycker duschen var igång överallt. Så, jag ryckte upp alla.
Är de vakna eller är de... Ja, lyft upp. Ja. Vi är vakna. Vi är vakna. Men ni är beredda att... Ja, ja. Vad sa du? Är ni beredda att börja... Ska vi börja prata? Ja. Tog vi borta på Mike-up. Först vi gick ju före er. Vad sa du? Röd 5 gick ju före er, så kanske bättre att ta det först. Ja. Jag har inte rullat din hårfön. Vi fick ju tekniska, så ta röd 5 då först, Pontus. Jag ser, det var på ett... Jaha, jag pluggar ju. Ja. Där har vi röd 5, det är winst. Och svälja undan. Ja. Jordnatur. Ja. Jo, vi fick ju åka först. Ja. Och vi konstaterar att när vi kommer komma in över land vid sundet, så kommer vi komma jävligt nära båtarna. Så där fanns inte en tanke på att lägga B-punkter. Vi kommer ha landbacken under oss. Ganska nära målet. Så vi, ja, just det. Vi bestämde att vi bryter strax innan vi når fram till kusten. En rot åt varsitt håll. Och anfaller varsin båt från två rotar från. En från vänster, en från höger. Ja, den är tydliga ekon, eller? Ja. Mm. Men ni upp, ja. Vi tappar en där över sundet någonstans i fixpunkttagningen. Ja. Någon som gick i vattnet eller vad? Eller ja, vi vet det. Vi skulle vilja se vad som hände med Lars där, för han vet inte själv vad som hände. Han var bara borta på slutet. Jo, jag kollade lite grann här på StackView. Jag gick i vattnet. Tyvärr. Jaha, det var så. Ja. Vi tog upp där och sen gick vi ner till 250-300 meter. Ja, 250 meter. Hur målfördelade ni här då? Jag gick ju in från vänster då. Jag skulle ta den i mitten som ligger närmast oss. McDubb skulle ta den längst ut till vänster och Oakley den någon utav dem till höger. Ja. Men gick alla på? Ja, vi ska på se. De två där. Ja, det var två där i den där klumpen. Ja, just det. Där. Ja. Det såg ut som att det blir någon liten träff där i den båten. Både jag och McDubb fick varsin träff på båtarna. Jag fick 34% skada på mitt skepp. Och Erik, jag kommer inte ihåg vad du sa att du... Jo, men det var nog liknande. Ja. Men de var ju flitiga på att skjuta ner robotarna. Ja, det var de ju, det får jag säga. Mm. Ja. Men det gick väl... Annars så händer inget mer dramatiskt så det här. Det var ingen som sköt på oss. Det var väl Oakley som hamnade, hans robotar hamnade rakt ner i vattnet. Ja, de gick ju ner i sjön. Men de blev torpeder plötsligt. De blev torpeder. Det där välkända fenomenet för det här laget. Mm. Har jag inte... Ja, där är Winst och Company. Ja. Och här kommer röd 1 då. Där borta. Mm. Har du något mer att tillägga i första gänget där? Eller ja, andra gänget. Nej, egentligen inte. Det var bara att, som du säger, att alla gick på, som du sa, de i mitten där. Men det, jag fick ju gå över och fälla en nav istället för anfall. Så därför går ju alla i samma riktning egentligen. Ja, men dina ser ut och de går åt svar. Alltså vi... Här är någon robot som dör. Är det röd 1? Nej, det var nog vi. Jo. Nej, det här är röd 1. Jaha, det var det. Ja. Här kommer Packes robot bara dör där. Eller var den nedskjuten? Men varför har ni inte in en BX6 i strandlinjen då? Så kunde ni skjuta över land.
Ja, det kanske man kan. Vi resonerar så att vi kan inte fälla dem över land. Jo, det kan du göra. Det är ju att när du ser radarbilden och kommer ut här. Ja. Då lägger du en BX-gränsen här. Lägger du fram BX-6an i gränsen här. Så håller den hörden dit fram. Sen sjunker den. Okej, då dyker han där. Och så går han sista vid. Så kan du fälla här borta. Där ser man vad man lär sig. Ja. Mm. Varje dag födelsedag. Ja. BX6 är ju inte en punkt utan det är ett avstånd egentligen. Det är en halvcirkel tror jag. Ja, det stämmer. Den kommer att flyga mot BX7 så att säga, men använda avstånd som BX6. Ja. Ja, jag vet inte om resultatet hade blivit annorlunda i och för sig. Nej. Nej, för de skjuter ner dem på ganska kort avstånd här. Ja. Så att det är nog inte att de, för annars kan det ju vara att man vill lägga robotarna så de går ner på låg höjd så fort som möjligt. Ja. Så att de undgår upptäckt. Mm. Men i det här fallet sköt de ju ner ändå då. Och första någon grupp, det var nog här, gick lite för nära och startade jakten här borta. Men den besvärade ingen. Nej. Jakten passerade framför det här, men det var inte mer så. Ja, titta lite mer på resultatet och vad säger blå då? Tack, Eva. Nej. Är det någon? Säger ingenting. Vem ska jag prata? Vem har jag missat? Är det röd 5 eller? Röd 5 var ju först in och sen var ju röd 1 inne, men de sa inte så mycket. Har inte vi fått säga något? Jo, ni får jättegärna säga något. Ja, men vi fick tekniska så vi släppte ju röd 5 först. Då. Och Björn lyckades starta om men han fick nog gå ut med utan ljud i cockpit tror jag. Men vi gick ut och ambitionen var ju i alla fall BX6. Jag vet inte om det var så lyckat där, men ambitionen var att lägga alla BX-punkter. Vi målfördelade, jag tog det bakre tror. Nej, det vänstra. Och slott tog det hittersta och Exact skulle ta det bakersta. Eftersom vi förlorade silver också så startade han om på Mycop och flög direkt igen. Check. Jag vet inte hur ser det ut? Vi fick inga träff eller hur var det? Din robot dog här helt. Ja. Den bara försvann där. Och den här roboten vart förmodligen nedskjuten här. Mm. Där är den tog jag i målet. Träffade. Och de där tog lite i målet men det vart inga sänkta där verkar det som. Det är två grupper som har varit på dem då. Ja. Mm. Ändå flyter de. Ja, det är bra gjort. Ja, så är det. Ja, men sen så och vi lyckades hålla ihop gruppen hyfsat bra. Det var ju inte helt lätt, kan jag säga. Så vi fick samla och leta efter varandra och sen var det dags att gå på till sen då för Glenchick. Ni kom hem samlat? Ja, en kära men av fel tror vi. Det kan ha hänt något när du fixade den, Niklas, eller vad tror vi? Ja, jag tror det kan hända. Mm. Så han fick gå visuellt med hjälp av oss in då. Ja, då slutade på gräs någonting. Ja, har ni något att tillägga ni andra något? Eller? Nej. Nej, det var svårt. Det var tufft att flyga när det var så här mörkt. Svårt att hålla ihop här. Mm. Det gick bra i alla fall. Vi... Mm. Klart. Yes. Blå 1 då. Ja. Jag hade lite tekniska strul. Mitt ena öga i VR avsynkroniserades. Så det var några tiondels sekund fördröjning på alla rörelser. Så jag fick starta om lite några gånger. Så det kom lite sent. Men sen, ja, vi delade upp oss på B4. 30 grader, typ en minut på den kursen. Sen går vi in och försöker ta en BX8-punkt. Och jag misstänker att alla våra robotar bara går ner i vattnet. För de skiter i det. De blev nedskjutna allihopa. Okej. Okay. Jag har kollat TagView. Alla gick mot rätt mål men blev nedskjutna av luftvärnet. Ja. Inte oj, den där svängde fint in där. Ja, den dog. Ett tips där, Kane. Drick bara köpesprit. Yeah.
Jag ska påminna han imorgon. Ja, men ja, det gick åt helvete helt enkelt. Så vi gick tillbaka och då avsynkroniseras mina ögon igen. Så jag var blind och jag hade lyckats trycka på L-mål när jag försökte BX8 första gången. Så hade jag avsynkroniserat hela mitt navsystem också. Så blind och utan navsystem försökte jag också gå till bas. Märkte att radarn är väldigt, väldigt dålig just nu. Det är knappt man kan se kusten på den. Man ser ett litet fint pärlband och man ska försöka hitta kusten. Jag försökte alla rattar men jag fick ingen inställning som var bra. Jag vet inte. Mm. Och så men, var du blind och sen skulle du samla på mig för att landa. Ja. Dessutom. Ja, det var jag som såg möjligheten att han kunde följa din EBK in så han hittade landningsbanan. Jag såg liksom en vit prick framför mig. Bara, ja, det såg, jag ser honom, men samtidigt fick han tillslåsning. Så bara, det löser sig. Ja, då det, alla kom hem. Just det. Jag visste inte om jag skulle göra en 3-6 och låta dig samla, men eftersom du var blind där så vet jag inte om jag vågade. Nej, jag kände det också. Nej, jag kan inte. Ja, en blivande spaningspilot. Blind vet inte vad jag är. Perfekt. Nej. Har vi blå 5 eller hade ni något mer där? Nej. Nej. Men ni träffar med en, den båten som ligger längst ner till höger, den fick en träff av era robotar när vi har tittat lite noggrant. Och ettan, blå ett. Ja, vi tror att en robot gick in, så att säga. Utav alla. Där var den träffen. Ja. Precis. Men den sjunker inte på det. Nej, var mina robotar på vägen ens. Sen kom 5, eller ja, det är Mats. Precis. Blå 5. Ja, mina robotar dog nog direkt när jag fällde. Ja, men blå 5, jag tyckte det gick bra. Snygg formation hela vägen ut. Och sen på B4 så delar vi upp oss i 2 rotar. Och jag och stickan fäller rätt så synkroniserat så det går 4 robotar mot det första fartyget som vi sänker. Stellan fäller 2 stycken individuellt. En träffar, en blir nedskjuten. Och tyvärr så tappar vi B4 precis efter han har fällt. Och vi är 3 stycken på väg tillbaka. Stickan fick lite navfel på vägen in och till rote på mig. In på landningen. Vi körde tillslandning in på bana 04. Kul att du öppnade tornet, Sive. Ja, sen kom vi ner allihopa. Det var i princip det. Är det någon annan som har något att tillägga? Det är en liten fånig fidus där. Min 2 gick ju i drickat. Och då försvinner ju hans robot där. Ja. Och det är ju lite fånig fidus. Det borde de kunna fixa i DCS, tycker man. Att de ska inte följa. Är de fällda så är de fällda. Men... ja, exakt. Men, så är det. Inte rätt. Mm. Det känns ju lite som att de här fartygen har motverkan för 2024, så att säga. Och det vi fäller i robotar, det är 1995 ungefär. Mm. Alltså, det stämmer inte överens längre. Förr så sänkte vi ju de flesta fartyg med Robot 15. Ja. Det var ju ytterst sällan de sköt ner. Nu skjuter de ju ner 75% av alla robotar som vi får iväg. Ja. Så att, tyvärr. Men det var kul med lite mörkerflygning. Det var länge sedan. Ja, det var kaxigt. Ja, det var otroligt kul faktiskt. Har vi Uno här? Gul 1? Ja, jag finns här. Vi var ju en 3-grupp och sen var det då en 4-grupp. Jag såg inga ekon på min radar. Jag begrep inte varför. Inte ett dugg. Men vi hade ju delat upp lite grann så att Scanfox och vad heter det? McCannen får väl prata om hur de sköt. Om jag ska fortsätta med mitt äventyr så när jag då skulle ge mig hem så ja,
det pekar åt alla håll och kanter. Och jag försökte samla på Scanfox, vilket inte gick så bra. Jag hade inte så mycket soppa, så att då tänkte jag, nu är det karta och kompass som gäller, så att jag tittade på efter, så gick jag mot Glensik och jag fick en kurs ett par gånger av Lasse också. Och så var det field insight, så landade jag visuellt. Så får ni andra berätta hur kriget gick. För min del så var det ju väldigt dåligt. Ja, vi delade upp det som vi sa. Så vi tog, jag siktade på den första där som går in. Och mackarna, han tog den andra som vi bestämde. Precis så där, exakt så där hade vi bestämt. Synd bara att inte någon sjönk. Alltså det ser ut som att ni träffar jättefint på de båtarna. Alltså. Ja. Två träffar var gör vi. Men, ja. En träff på den. Ja, nej, det är ju två robotar som kommer där. Ja. Ja. Precis. Och de går inte ner. För att jag var lite förvånad när vi öppnade våra radarskåp att det låg fem båtar kvar. Alltså. Mm, jag var säker på att vi skulle sänka de två. Ja. Vi fick 41% våra två. På ja. De två okay. Mm. En fråga till Stellan där. Om man nu inte har radar, kan man skicka iväg en 05 ändå? En sån där 15? Ja, den är ju autonom. Men du måste vara inom skjutavstånd så att säga. Ja. Oh, ja, men är du inom 70 km och får iväg den, så den är ju inte beroende sen. Mm. Om du skjuter i vanlig nav så att säga. Då är den ju som... Ja, nej, jag såg ju inga ekon och så till sist så tänkte jag, nu ska jag bli av med eländet. Och ja. Besökte jag, men jag vet inte vad som hände. Jag kan inte säga något annat. Jag har aldrig, den fanns ju inte medan jag jobbade. Men nej, det är klart. Det är ju en robot, det är ju en kvalificerad 04 egentligen när man skjuter i nav. Den öppnar ju plus minus 30 grader, tror jag den öppnar sin radar efter och ett antal kilometer och låser på första bästa båt bara. Ja, så det borde ju funka tycker jag. Ja, på Lansen så hade ni väl flygplan som inte hade radar också där. Ja, just det. Alltså, radarna är ju bara till för att hitta målen egentligen. Ja. Mm. Sen gör roboten jobbet liksom, när du släpper den så åker den. Ja. Den. Ja. Mm. Ja. Det borde ju funka. Det är ju samma som det där med att robotarna försvinner om den som fäller går i vattnet innan roboten har träffat. Mm. Så att i DCS kanske det inte funkar att fälla. Jag har ingen aning. Alltså. Nej, de söker ju inte i DCS utan de går på databas, va? Ja, jag har ingen aning. Det är inte riktigt fungerat alltihopa. Nej, just det. Men det var ju lite spännande för det kändes ju ungefär som att landa på Byholma i mörkret utan någon ledning. Ja, det var kul. Utan ledning. Ska vi släppa in gul 5 här då? Ja, vi var väl vi 5 minuter efter. Jag var på en som siktade på nordliga och västra målet och Chupli. Och jag tog bara siktade på österliga. Där gick jag ner. Ja, och det var den som redan hade fått två träff. Ja, just det. Det var jättebra. Ja. Där. Ja. Ja, ni tog våra två där. Det var jättebra. Precis. Ja, det är ju lite synd. Robotarna gick ju bra här alltså ändå. Mm. Mm. Ja. Det är inte mycket mer att säga så tycker jag. Vi kom hem alla. Ja. Och ja, det är kul uppdrag. Vi brukar ju alltid ha lite ljus när vi flyger. Jag vet inte, det kanske är första gången vi flyger när det är så här mörkt. Mm. Så det blir ju lite annorlunda flygning. Och jag vet inte ens, gick ni ut när det var så här mörkt ställan? Eller var det... Ja, mörkret är ju ingenting. Nej, okej. Okay. Nej, men det är ju ingenting. Det är ju vi hade övningar där attacken anföll kustflottan. Då låg vi och körde dygnet runt och skuggade målet. Va? Så kom det olika attackföretag och ropade upp oss. Och så fick de målet ut oss. Så vi körde mitt i natten.
Ja, okej, okay. Så det är egentligen om det hade varit dimma och dålig sikt. Ja, det är ju det som gör att det inte går att landa. Men samtidigt så kan, det är ju lättare att landa när det är mörkert, för att du ser ju landningsljusen bättre. Alltså RVR-värdet som det heter, Vision Range, går ju upp när det är mörker. Mm. Nej, men mörker i sig är ju det. Men nu är det lite lättare, skulle jag säga, i verkligheten att flyga förband i mörker. För man har ju fysiken med sig och på ett annat sätt. Så att ja. Det är lite lättare faktiskt. Men vi flyger ju full avancerad flygning i mörker. Jaha. Rollar och loopingar och hela skiten. Men vi krävde att vi antingen hade molnfritt uppåt eller neråt. Vi skulle ha antingen stjärnor eller vi skulle ha marken med ljus. Så det fick inte vara helt svart när vi körde avancerat. Nej. Men det var några haverier också. Ja, det var det. Jajamensan. Men det var, ja. Kunde ni flyga i radarkolon med vingen så där? Nej. På B-skopet? Nej, det gjorde vi aldrig. För vi flög ju i radarkolon. Ja, just det. Nej, inte det. Nej, den loben var ju så pass smal. Det är ju fruktansvärt svårt att se. Flyttar du på det 50 meter så tappar du kontakten. Nej, det gjorde vi aldrig.